Anita Broström är 43 år och en av Sveriges mest förmögna kvinnor. Hon styr rederiet med järnhand som en klok och bestämd mor. Och en välkänd profil i staden Göteborg och sätter sin prägel på staden. Bland annat som en mycket generös donator till invånare, sjömän och studenter. Anita höjer flaskan med svung och krasch. Så döper hon Broströms nya fartyg i champagne. Och Kaljärad han sjöng, åh, Anita, du flotta och likvida. Ingen tvekan råder att du är maidy. Lilla London, du är lordernas lady. Åh, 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 Anita, som du förstått att gnida. Aladdins lampa som dig gav, bland andra mig som slav. Sjön Kaljära när han var i sitt älskade Göteborg. Anita Broström var omtyckt och rejäl och hade en vilja av stål. Hon förstod att marknadsföring, det var A. Och de dåtidens berömdheter reste givetvis med svenska Amerikalinjen. Det kan gamla passagerarlistor avslöja. Raoul Wallenberg, Jussi Björling, Wilhelm Moberg och Gunnar och Alva Myrdal med sonen Jan i första klass. De var ju socialdemokrater. Och andra storheter inom idrott, politik och kultur. Det ståtliga MS Gripsholm lägger nu till vid kajen i Göteborg. Massor av folk och journalister i mängder. Så landsteg hon då till slut, den gudomliga Greta från Söders höjder i Stockholm. Blek men skön, och hela jaktsällskapet bildade häck med sina kameror och blixtar. Hollywood ligger för hennes fötter och den skygga Greta står på toppen av sin karriär. I den senaste filmsuccén bar hon en klänning som verkade vara klistrad på den späda kroppen. Men så är den också sagolik. Klänningen menar jag förstås. Ja, den filmen, den filmen. Säg mig, Miss Garbo, hur känns det att vara hemma i Sverige igen? Hon säger ingenting. Hon är förbjuden av Hollywood att besvara svenska journalisters frågor. Men en liten nickning kanske. Oh ja, se, Garbo ser på mig med sin blick. Man känner sig nästan som motspelaren Clark Gable. Den som ändå vore 10 år yngre. Vem jag är och var jag kommer från, fråga Einstein, fråga Edison. Ty jag är ett barn av min tid. I mitt hjärtas tvännekammare bultar en mekanisk hammare. Ty jag är ett barn av min tid. I mina ådror har länge ett långsamt och dystert blod. Ingen på jordklotet mig förstod. Jo, Hollywood! Shakespeare, Goethe, Michelangelos. När ljuset kommer från Los Angeles. Ty jag är ett barn av min tid. På knä en dyr, mantå en vampyr. Bli kristen martyr, en jungfrusan dark i tron lika stark. När det blir domedag, till himlen kommer jag, där ängeln Gabriel har jazzkapell. Bland getter och får som lyxdjur jag står, mot nålsögat slår jag in med en kupp. Min bön är shut up. Men på Jakobs steg går jag ej. Elevator får de skaffa sig. Ty jag är ett barn av min tid. Och kung Salomo kupletterna föredrar jag för gebletterna. Skitbabbabm, skadbabbabm du. Yttersta dagens hotell är för mig en weekendplats. Dit karons färja på kryssning i förstklass lyxeglats. Bästa hytten får sämsta ängeln, så jag blir nogen av i apperten. Ty jag är ett barn av min tid. Vem jag är
och var jag kommer från. Fråga Einstein, fråga Edison. Ty jag är ett barn av min tid. Ett barn av min tid. Ett barn av min tid. Ett barn av min tid.